Och fort det går! Jävlar! Mm. Oh, yeah. Har du ett större flygplan? I help you. Tack. Alltså jag vill nästan göra det andra teamet bara för att vänta, Emil kan... Vänta, ska vi köra 210 miljoner? Ja, gör det. 210 000 menar jag. Gör det. Ah, nej, okay. Jag måste spela med han. Fuck you. Level 10. Ah, ni borde älska Emil, han är bäst. Prata med honom, Peter. Jag älskar honom. Jag alltså, doktor dissar honom redan. Jag tycker ni borde vara snäll mot er. Vi har en bussmässor, en gangster och en redneck. Alltså, vad kör vi för någonting? Kalla mamma. Vad ska vi någonting. Nej, men ett dock. Vad ska nej, vi göra? Vi ska hämta bussar, eller? Skaffa bussar, ska vi göra. Ska vi hämta? Okej. Okay. Vad ska vi göra? Vi ska stoppa dem. Jag vet inte. Jo, Vagg, kör. Jag kör. Erik måste köra med mig. Okej, Vagg, kör med mig. Kör. Men jag gasar, herregud. Vad ska vi gå på? Vi har stila bass, okej. Okay. Där det finns ju vapen överallt, vi skulle ha tagit det. Mm. Ska jag ha en stila bassa? Vi har pistoler, herregud. Ja, visst, kör vi det då. Ja, visst. Åh, oh, jävlar, den där lyxstorpen var inte bra. Ja, det där kan man också göra. Alltså, nej! Nej! Och ner för trappen! Fastnar ni? Nej, vänta. Kom igen! Ja! Snyggt! Vi kommer att hoppa ut. Ja, okej, nej. Nu åker du rakt upp och sen åt typ sidan. Vänta. Ja, du vet vad vi gör. Nej. Vi springer dit, vad fan. Ja, okej då. Vi är nära nu för fan. Vänta, är de röda våra eller vad då? Nej. Nej, det är de som okay. Snor dem. Så vänta, vi ska egentligen så vadå, ska vi döda dem? Vad fan ska vi? Ja, ni ska defenda. Man ska ta bussarna till sin bas. Det är de man får peng. Åh, jävlar! Aj! Jag missar Helin. Låt dem inte ta bussarna! Spräng dem om inte annat! Ta dem ändå! Åh, jävlar! Ni får stoppa dem nu, jävlar. Nej, jag är på väg! Hitta världens mammabil, för fan! Helin! Och så fick jag punka! Vargus, vi kommer få två enkla poäng! Kanske, ropa inte igen. Bara för att ni hade inte trubbel i början, fastnade trappan. Fuck! Andin! Ska jag döda dig? Nej. Nej, förlåt. Jag ska vi ur den här, eller vadå? Okej. Måste de komma hit och hämta dem då? Nu ska vi hämta ner bussar. Ja, men kan de komma och sno våra bussar? Nej, de här är säkra nu. Så vi sticker och hämtar nya. Där, ta honom. Vagus, vänta. Nej. Jag har lite problem här. Du muckar med fel person, Erik. Du kör själv in i väggen. Men jag kan inte stoppa han. Det är problemet. Åh! Oh, oh, oh. Okej, okay, det What? Där du. Det måste jag säga. Det var faktiskt ett bra skott. Jag siktade ens på dig. Nej, Erik. Full spel. Det var jättelustigt. Bakom! Det var den epikaste headshot jag fick någonsin. Ja, jag tror det. Ja, det där var sjukt. Emil, vi ska köra limousin sen. Okej. Bra. Bort! Nej! Vad gör du? Jag dödar dig, vad annars? Nej, nej, nej! Fast jag går ut och skjuter punktering på honom. Okej, kärlek. Kärleken är hård. Nej, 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 nej. Fuck you, 10. Bra, 10. Jag tar bussen. Gör det. Ta den. Kastar ut liket. Ja. Alltså man har bara en jävla pistol, vad är det för fjolligt? Nej, kör på. Ja, jag tänkte på det. Emil kommer bakom. Åh, hej Elin. Men! Nej, det var inte Elin. Emil, sa jag. Oh my god. Ah, ja, typ samma. Typ samma. Ja, det är sant. Emil är killvariation av... Vad fan heter ja, eller du är killform av Elin. Ja, eller hur? Vad fan jävla... What the... Ibland så kräks jag. Hej Doc! Dö bara! Nej, vad fan Doc, har du gjort? Doc är vår spån och hämtar bussarna, men hon har inte använt dem. Nej, Doc tog min buss och jag var lagt ur spån! Nej! Du kan inte ta... Jo, du kan använda dem. Hade varit i bussarna, sparas de här, eller vadå? Alltså, jag tar bussen där. Och svänger med hela bussen.
Liksom, jag hittar inte en sån jävla bil jag kan få åka i, what the fuck. Men det är för att du är dålig. Alla bort spawnas bussen någonstans då? Du ser den stora pointen. Men vad fan! Den blå pointen då, bussarna spawnar. Jag fick precis vänta om hela bussen. Ja, så fort Erik, eller ja, Erik så vände bussen så dog han. Det är två bussar där! Bussar! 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 Alltså, jag har aldrig varit så exalterad med bussar någon gång, tror jag. Bussar! Då har du inte stått liksom en och en halv timme och väntat på en buss. Oh, ja, det har jag gjort. Jo, jag har gjort det två timmar. Ja, då är du rätt exalterad över en liten sketen buss. Puss, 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 puss. Jag åker för fan i fel väg. Nej, nej, du tar den, jag tar den. Du tar den, jag tar den, okej? Du tar den, jag tar den. Du tar den, jag tar den! Puss, Emil. Ah, fuck you! Tackar. Vad just, vad gör du? Jag skjuter dig. Nej, men vi skulle dela! Nej! Vi skulle dela, sa vi. Vi skulle dela. Kan du putta ut mig? Jag sitter fast. Kan jag visst, vänta. Jag kan skjuta dig först. Uppskattas. Så, varsågod. Okej, okay, vi måste ta varsin buss. Kom igen, Elin, vi tar varsin buss. Ja, men jag försöker skjuta den idioten där. Skjut den! Ah, kör. Vad fan, går det inte att skjuta dig för? Aj, fitta! Men, sketa, alltså jävla. Sluta, vad du fäller hacks på till? Eller hur, jävla fuskis? Jag har alltid aimlock på. Tja, Doc! Hejdå, fuskis! Hejdå, Doc! Vänta, har vi en poäng eller har vi inga poäng? Ni har ett poäng. Jag fixar den. Ja, ah, men nu har vi förlorat. No. Ryker den ju? Vänta, jag har kört två bussar. Dock, jag kör rätt taktik, för tar vi den här bussen så vinner vi. Okej, vänta, låt oss ta... Nej. Nu kommer jag. Jag med. Vadå, vänta, så vilka vinner 210 000? Vi. Fuck you, ni är sämst. Ser du, vi vann! Oh yes! Losers! Ja, det är tvärtom dagen så vi vann. Det är bra. Fuck, jag vann 8 000! 16 000 här. Fuck you, 8 000 är bättre. Wow, alltså, ni hade rätt. Det är som Elin fast gånger 10. Jag sa ju det. Told you. Elin, ska jag hämta dig? Nej, jag har bil. Men ännu en jävla som jagar mig. Alltså, vad fan? Hej, Eva. Oh. Hej. Åh, oh shit, det kommer inte gå bra. Jo, det gick det. Aj! Elin måste mark på 3 sekunder. Nej! Du ska ta dig! Skjut han. Det var jag. Plocka på pengarna. Ditt jävla...